Lunds centralstation är en av de viktigaste i hela Sverige. Här möts järnvägarna som sammanbinder Göteborg och Stockholm med Malmö och Öresundsbron. Och över 40 000 tågresor börjar eller slutar här varje dag. Det är faktiskt fler än på Malmö central, vilket gör Lund till Sveriges tredje mest använda järnvägsstation efter Stockholm och Göteborg. Den är dessutom bland Sveriges äldsta. Det första tåget ankom till Lund år 1856 och faktum är att dagens stationsbyggnad åtminstone delvis har funnits här nästan hela den tiden. Till skillnad från i länder som England och USA byggdes stambanorna i Sverige redan från början av staten med offentliga medel. Tanken var att binda samman landet på så effektivt sätt som möjligt och de första linjerna man bestämde behövde byggas var från Göteborg och från Skåne till huvudstaden. Malmö-Lund var en av de första sträckorna, vilket var praktiskt av två anledningar. Dels låg den nära Danmark och Tyskland, vilket lät ingenjörerna ta hjälp av utländska förmågor som hade byggt järnväg förr, och dels var det en relativt enkel sträcka att bygga. Landskapet är mycket långslutande hela vägen, och banan kunde följa dåvarande kustlinje från Malmö till Arlöv och därefter en rak linje direkt till Lund. Det fanns egentligen bara två större utmaningar längs vägen. Den ena var bron över Höje å, där järnvägen behövde ledas över en hög jordbank för att komma upp i nivå med marken på åns norra sida. Och den andra var planeringen av stationen i Lund. Bron löstes lätt med hjälp av engelska byggare, men när det kom till stationen i Lund fattade man ett ödesdigert beslut som skulle komma att påverka både staden och järnvägen för all framtid. Det vanliga när man drog järnvägar genom den sortens städer ute i Europa var att man la järnvägen precis utanför den gamla stadsmuren, så att det fanns plats att dra spåren och bygga en bangård utan att påverka den gamla bebyggelsen. Men Lund hade fortfarande inte fyllt ut sin medeltida stadsplan och dessutom ville lundaborna ha stationen så centralt som möjligt. Därför valde man att fylla igen det så kallade Nilspärs kärr som låg precis innanför Västertull och anlägga stationen där. Vilket också skulle ta bort en av stadens största skönhetsfläckar och tillåta en ny, mer ståndsmässig stadsdel att byggas. Detta skar av Klosterkyrkan och Västertull från resten av stadskärnan, men ledde till att Barngatan och Nygatan tillkom i stadsbilden som parallellgator till järnvägen. Som alla som cyklar till Lund vet ligger staden i en långslutande nord-sydlig backe, så egentligen kanske det hade varit bättre att lägga stationen i västöstligt läge. Men det var inte ett alternativ eftersom järnvägen behövde fortsätta norrut mot Stockholm. Nackdelen med det här läget var dels att det krävde en skarp kurva precis söder om stationen, dels att det redan då var ganska trångt runt stationsläget. Man räknade med att det skulle få plats 5 spår i bredd och att en stad i Lunds storlek förmodligen krävde 3 eller 4. År 1850 hade Lund 6709 invånare, alltså ungefär lika många som Dalby har idag. Stationen som faktiskt byggdes fick 4 spår, varav 2 var under tak och ytterligare 2 sidospår vid godsmagasinet. Till en början gick det bara 2 tåg om dagen till Malmö. 1 på morgonen och 1 på eftermiddagen, så de 2 spåren räckte och blev över. Men redan efter ett par månader lades det till ett middagståg och trafiken bara fortsatte växa. Själva stationshuset stod inte på plats förrän 1858, över ett år efter att linjen öppnat. Lund C är en mycket ovanlig järnvägsstation så tillvida att vi faktiskt inte vet vem arkitekten är. De flesta tidiga SJ-stationer ritades av Adolf Edelsvärd, som var SJs chefsarkitekt från 1855 till 1895. Men på sträckan Malmö-Lund hade Carl Gottreich Beyer, järnvägens chefsingenjör, rätt att själv tillsätta arkitekter för stationsbyggnaderna. Historikerna är ganska säkra på att arkitekten han anlitade var dansk, men exakt vem det var finns det många olika teorier om. Att det var en dansk arkitekt var ganska naturligt eftersom både järnvägar och regelrätta arkitektutbildningar fanns i Danmark, men inte i Sverige. Eller åtminstone inte i Skåne. Vi vet också att det var en dansk som ritade stationen eftersom originalritningarna finns bevarade och har text på danska, dock ingen namnteckning. Oavsett vem det var som ritade stationshuset kan vi konstatera att det är samma byggnad som fortfarande står vid Barngatans södra ände. Från början hade den en vestibul i mitten med biljettfönster och bagageinlämning och en väntsal på vardera sida. Första och andra klass väntade på södra sidan av huset, där Skånetrafikens biljettkontor låg tills nyligen, medan tredje klass väntade i nuvarande Espresso House på norra sidan. Norr om tredje klassens väntrum fanns ett stinskontor och söder om det fina väntrummet utlämning av bagage från ankommande tåg. Från bägge väntrum ledde dörrar ut till perrongen, som alltså var inrymd i en banhall med plats för 2 spår. Detta var och är mycket ovanligt på svenska stationer och i Lund varade banhallen bara knappt 20 år. Den revs 1875 i samband med att Trelleborgsbanan byggdes. För järnvägsnätet växte snabbt och stationen med det.
Lund hade länge varit centrum för ett stort, rikt jordbruksområde i mellersta och sydvästra Skåne, och stadens fäder hoppades att järnvägen skulle låta staden växa till en riktig metropol. Detta blev dock aldrig riktigt av. Å ena sidan tog Malmö mycket av godstrafiken eftersom det fanns en stor hamn, och det ledde till att många av järnvägarna från sydvästra Skåne sökte sig dit istället för till Lund. Å andra sidan bestämde man att de första skånska privatbanorna, som gick till Helsingborg respektive Ystad, skulle ansluta till stambanan i Eslöv och inte i Lund. Det dröjde till 1875 innan Lund fick sin första privatbana, som gick till Trelleborg via Staffanstorp och Svedala. Industrispåret till Tetra Pak är en rest från den järnvägen. Lunds stad bidrog med ungefär 1/4 av aktiekapitalet, och ytterligare 1/4 kom från bolag och privatpersoner i staden. Liksom de flesta privata järnvägar i Sverige blev det en besvikelse rent ekonomiskt, även om den gick bättre än någon annan privatbana i Lund. Istället satte man sitt hopp till ett av tidens stora privata järnvägsprojekt, banan längs västkusten mellan Skåne och Göteborg. På 1880-talet började man bygga järnvägen mellan Helsingborg och Halmstad, och i både Lund och Malmö blev man livrädd för att Helsingborg skulle få all trafik västerifrån. Bägge städer startade sina egna järnvägsprojekt. I Lund ville man dra en järnväg från någonstans vid Söderåsens fot till Lund och sen bygga dubbelspår längs stambanan till Malmö, alltså ungefär så som tågen går idag. Medan Malmö ville ha en så rak och snabb järnväg som möjligt längs kusten ner till Malmö hamn. Staten jämkade de två förslagen och gav Malmö rätt att bygga sin järnväg i utbyte mot att den drogs lite längre österut än planerat så att den passerade Kävlinge. Och så fick Lund rätt att bygga en anslutande järnväg dit. 1886 kunde så Lund-Kävlinge järnväg invigas. Linjen trafikerades från allra första början av Trelleborgsbanans tåg, och 1903 gick de två bolagen formellt ihop. Lund var nu en riktig järnvägsknut med 2 banor åt vardera hållet, och trafiken på stambanan, särskilt mot Malmö, bara fortsatte att växa. Malmös läge var generellt ett problem för Lunds järnvägsambitioner under den här tiden. I Malmö fanns en stor hamn, där fanns industrier och kapital, där fanns länsstyrelse och regementen, och där fanns en ständigt växande befolkning. Mot det stod sig universitet och domkyrka ganska slätt. Och dessutom låg Lund som sagt mitt i en backe, vilket gjorde det svårare att bygga järnvägar dit, särskilt österifrån. Lunds stad hade under 1800-talets senare del startat projekt för järnvägar till Hörby via Gårdstånga, alltså samma väg som E22 antar idag, och till Dalby. Men bägge två misslyckades eftersom lutningarna skapade för stora utmaningar. Istället fick Hörby anslutning via Eslöv, och Dalby fick 1892 järnväg direkt till Malmö. Året efter byggdes den järnvägen ut till Tomelilla, och Lund var helt omringat. Man hade nu definitivt förlorat den redan från början ganska ensidiga striden om rollen som sydvästra Skånes centralort. Hur påverkades då staden av allt det här? Slutet på 1800-talet var ju en tid av industrialisering och urbanisering i hela Sverige, och Lund var inget undantag. Och precis som på andra ställen ville industrierna ligga så nära järnvägen som möjligt. Så av planerna på ett nytt paradkvarter runt stationen var det väldigt lite som förverkligades. Bantorget gjordes visserligen till en plantering, och det ståtliga Grand Hotel invigdes på torgets östra sida 1899. Men norr om det, där huvuddelen av stationen faktiskt låg, var det idel industri. Carl Holmbergs mekaniska verkstad byggdes på östra sidan av Bangatan och dominerade utsikten från stationen från och med 1890-talet. Vid Clemenstorget uppstod en kreatursmarknad på 1890-talet, och under betkampanjerna fylldes torget av böndernas vagnar. För att ta hand om sockret uppstod 1888 sockerraffinaderiet Öresund, som snabbt blev en av Lunds största industrier. Men efter att flera skånska sockerbruk 1907 slagits ihop till Svenska Sockerfabriksaktiebolaget, SSA, beslutade man att raffinaderiet i Lund skulle rationaliseras bort, och det stängde sina portar 1913. Carl Holmberg, som var en av Lunds viktigaste industrimän vid den här tiden, gav också namn till Carl Holmbergs armaturfabrik, som byggdes 1890 och fortfarande stod kvar på järnvägens västra sida. Fabriken tillverkade först kranar, ventiler och dylikt till ångpannor, men sedermera också andra industridetaljer. Järnvägen var en stor kund redan från början. Vilket gör det lite ironiskt att armaturen blivit synonym med Lund Cs geografiska problem. För fabriken gavs ett namn till den snäva kurva som skär genom staden på stationens södra sida. En kurva som dessutom ligger i motlut för de tåg som kommer söderifrån. Tidens lokomotiv orkade inte alltid dra hela vägen upp. Och när de väl var uppe var de dessutom tvungna att krossa Trollebergsvägen, en av Lunds största infarter, i en plankorsning. En gångbro byggdes i början på 1900-talet för att leda fotgängare förbi övergången. Men plankorsningen fanns kvar, och det visade sig att de flesta fotgängare hellre väntade vid bommarna än gick upp för trapporna till bron, så det löste inte problemet.
Alla industrier som växte upp runt stationen skapade dessutom trängsel på godsbangården och det fanns inte mycket plats till utbyggnader. Fler och fler röster, däribland några av stans mäktigaste män, menade att det hade varit ett misstag att lägga stationen öster om Klosterkyrkan och tog ställning för en ny station längre västerut. 1906 gjorde SJ:s ingenjörer en utredning och drog upp ett grandiost förslag på en station med 12 spår, planskilda infarter för privatbanorna, separata plattformar för resgods som i banhallen på Malmö C och en utbyggd godsbangård norr om stationen. Kommunen gillade vad de såg. Och i deras mycket ambitiösa stadsplan från 1910 ingick den nya stationen, men sen bröt första världskriget ut och plötsligt fick SJ andra prioriteringar. En tydlig konsekvens fick dock planerna, för vi är inte riktigt klara med privatbanorna. I slutet på 1800-talet var det trendigt att bada i havet sommartid, och fler lundabor började söka sig till den långgrunda stranden i Bjärred. För att göra det möjligt att bo i Lund och fortfarande kunna åka och bada när lusten slog en, föreslogs 1896 en elektrisk spårväg, något väldigt nytt och spännande. Sveriges första elspårväg hade invigts i Stockholm bara året innan. Det tog 5 år att samla kapital och bygga banan, och när den öppnade var det som en helt vanlig järnväg med ånglok och vagnar. Eftersom SJ:s station var så trång fick man heller inte tillstånd att ansluta dit, utan byggde en egen station vid namn Lunds Västra. Denna placerades taktiskt i västkanten av det tilltänkta nya stationsområdet, och tanken var att Lunds Västra skulle inlämnas i den nya stationen när den väl blev byggd. Nu blev det som sagt aldrig av, och Bjärredsbanan fortsatte att avgå från en egen station ett par 100 meter till väster om centralen. 1905 tillkom Lunds sista privatbana, Revingebanan, som var ett svar på Malmös växande nät av järnvägar österifrån. Denna fick till skillnad från Bjärredsbanan en spåranslutning till stambanan, men dess tåg fick inte använda SJ:s station utan avgick från en liten hållplats vid Högervall precis där banan anslöt. Stationer byggdes även vid Södertull och Dalbyvägen, och Lund hade nu en västra, en södra och en östra station i tillägg till centralen. Både Bjärredsbanan och Revingebanan hade fruktansvärt dålig ekonomi, och 1911 tvingades kommunen ta över dem efter att bolagen hade gått i konkurs. Satsningarna de gjorde på de 2 banorna, framförallt Bjärredsbanans elektrifiering, är intressanta men har begränsad relevans för dagens ämne eftersom de aldrig fick lov att trafikera Lund C. Nu fanns alltså totalt 3 järnvägssystem i Lund. SJ, som drev stambanan och ägde Lund C, Landskrona-Lund-Trelleborgs järnväg, LLTJ, som körde genom Lund och hyrde plats på SJ:s station, och Lunds stads järnvägar, som ägde 2 helt skilda linjer med varsin vagnpark och anslutningsspår till stambanan som de var förbjudna att använda på grund av trängsel. Banhallen hade rivits redan på 1870-talet och flera nya spår hade tillkommit. Men Klosterkyrkan stod fortfarande i vägen för en ordentlig utbyggnad västerut. Så 2 återvändsspår byggdes söder om stationshuset och användes först av Trelleborgsbanan och senare av lokaltågen till Malmö. Och för all genomgående trafik fanns totalt 6 spår på stationens västra sida. Det var dock inte mycket som påminde om dagens 6 spår. De tog upp knappt halva utrymmet och de perronger som fanns var låga och gjorda i trä. Passagerarna tog sig till sitt tåg genom att gå över spåren, och det var inte alls ovanligt att människor snubblade och skadade sig. Även om det inte längre fanns pengar till att flytta stationen var det allom uppenbart att något behövde göras, och 1923 kom äntligen beskedet att SJ skulle bygga om stationen. Om man bortser från stationsbyggnaden är det egentligen 1920-talets ombyggnad som ger oss den station vi känner idag. Det är nu Lund C får sina karaktäristiska långa mittperronger med trätak. Det är nu gångtunneln vid perrongernas södra ände byggs. Och det är nu plankorsningarna vid Trollebergsvägen och Karl XII-gatan byggs bort. För att få bort en del av godstrafiken från stationens omedelbara närhet byggde man också en ny rangerbangård vid Plantagelyckan. Den har sedan länge försvunnit, men om någon undrar varför det är en stor svacka i marken öster om järnvägen norr om Spoletorpsviadukten, så är det för att rangerbangården låg där. Att gräva ut marken för den var det största fysiska arbetet, men ombyggnaden av spåren på själva bangården hade enorm påverkan på järnvägstrafiken, och under lång tid var hela stationen en byggplats. Bland annat renoverades stationshuset, vilket ledde till att ett provisoriskt stationshus i trä byggdes mellan stationen och godsmagasinet, där cykelparkeringen, en av cykelparkeringarna, det här är Lund vi pratar om, ligger idag. I detta tillfälliga stationshus fanns väntrum, resgodshantering, biljettkontor, telefonautomat och till och med en pressbyrå. När stationen nyöppnades i juli 1926 var arbetet fortfarande inte riktigt klart. Perrongernas tak kom inte till förrän året efter. Den nya stationen hade 3 breda moderna perronger och totalt 7 genomgående spår. Spår 1 och 4 saknade perronger och var till för godståg,
medan de övriga spåren vart och ett hade sitt användningsområde. Spår 2 och 5 var för SJs fjärrtåg. Nordgående tåg använde spår 5 och sydgående spår 2, vilket faktiskt stämmer ganska bra överens med hur SJs tåg kör än idag. Spår 3 användes för de lokaltåg som kom in från Malmö och vände på stationen, och även det stämmer än idag. Spår 6 och 7 däremot var till för LLTJs tåg, alltså tågen mot Landskrona på ena hållet och Trelleborg på andra. För att hålla de statliga och privata tågen isär anslöt spåret till Kävlinge bara till spår 6 och 7 på stationen. Det var omöjligt för LLTJ-tåg att nå de andra perrongerna utan att vända 2 gånger. Söderifrån hade man inte några sådana begränsningar, och det kan vara intressant att notera att tågen från Trelleborg var tvungna att köra på högra spåret genom armaturkurvan, vilket tillsammans med överfarten hela vägen till spår 7 blockerade vägen för SJs tåg i ganska lång tid åt gången. Perrongerna nåddes via en gångtunnel som anslöt till stationshusets norra sida och en inomhusgång där den gamla lokaltågsperrongen varit. Även om tunneln byggts om sedan dess, 1926 fanns ingen tanke på tillgänglighet för funktionshindrade, så hissarna tillkom mycket senare, och det gick inte att nå gångtunneln från väst förrän på 80-talet, så är den fortfarande mycket igenkännlig. Och för några år sedan målades ingången bredvid stationshuset om i sin ursprungliga bruna färg efter att länge ha matchat stationshuset i gräddvitt. Men lite grann återstod att göra. Som sagt fick inte perrongerna tak för 1927. Det är åtminstone delvis samma tak som skyddar resenärer under det skånska slagregnet än idag. Men framförallt kvarstod plankorsningen vid Trollebergsvägen fortfarande. SJ hade kommit fram till att det räckte med en gångtunnel där. Bilarna kunde ledas om via Svanevägen. Men Lundaborna hade en starkt divergerande mening. 1931 beslöt kommunen till slut att bygga en tunnel för vägen. Och den invigdes i april 1932. Samtidigt byggdes västra delen av Bantorget om med en underjordisk toalett och en plantering där lokaltågens återvändsspår tidigare gått. Som jag nämnde i förbigående hade Bjärredsbanan elektrifierats efter att Lunds stad tog över driften. Och under 1930-talet nådde SJs elektrifieringsprojekt till Skåne. Takten var svindlande utifrån dagens perspektiv. Styrelsen tog beslut om elektrifiering av Södra stambanan i februari 1931. Arbetet satte igång i juli samma år och alla 483 kilometer stod klara den 1 oktober 1933. Under hela tiden hade tågen dessutom gått enligt ordinarie tidtabell. När bangårdarna i Malmö och Lund byggdes om på 1920-talet hade man haft elektrifiering i åtanke, vilket utan tvivel hjälpte till att snabba upp processen. Men det är ändå imponerande jämfört med vår tids järnvägsprojekt. Nu tog lokaltågen till Malmö bara 17 minuter inklusive stopp. 92 år senare tar det exakt lika lång tid. Under en övergångsperiod drogs lokaltågen av dellok, men från och med 1939 körde man elmotorvagnar, sin tids pågatåg, som liksom delloken tillverkades av ASEA. 1930-talet var dock inte bara stambaneelektrifieringens årtionde. Det var också årtiondet då de flesta svenska privatbanor gick i graven. Depressionen hade slagit hårt mot många svenska industrier och privatbanorna var ofta starkt beroende av transporter från lokala företag, vilket gjorde att de i längden också påverkades. Privatbanornas dåliga ekonomi var inget mysterium och det hade länge varit känt att en omorganisation var nödvändig, men ingenting gjordes förrän krisen var ett faktum. Lunds stads järnvägar var särskilt hårt ansatta, som nämnts, och kommunen försökte förgäves få SJ att ta över de 2 linjerna. Staten var totalt ointresserad av Bjärredsbanan, som i princip bara hade trafik under badsäsongen, och för att ta över Revingebanan ville man få till ett 3:e spår längs armaturkurvan. Detta var kommunen inte principiellt mot, men man ville inte betala för det, och således gick bägge banorna i graven 1939. Militären tog över spåret mellan Harlösa och Revingehed och banan från Lund till Hardeberga behölls för transport av sten från Hardeberga stenbrott. Detta spår låg kvar fram till 1966 och gjordes sedan om till Hardeberga spåret, en cykelled som förbinder Lund med sina östra förorter och med Södra Sandby. För LLTJ gick det bättre. Staten ville ha banan mellan Lund och Kävlinge för att kunna leda om trafiken på Västkustbanan, och Trelleborgsbanan hade fortfarande hyfsat god ekonomi tack vare bettransporterna. Så 1938 köptes bolaget samtliga aktier in av staten för 36 kronor på 100 och från och med den 1 juli 1940 blev banorna formellt inlemmade i SJ. Nu hade trafiksituationen i Lund förenklats betydligt, även om godstrafiken kvarstod och tog hela den norra delen av stationen i anspråk. Dessutom kvarstod flera av de gamla banorna som industrispår. Hardebergaspåret har nämnts, men även den inre delen av Bjärredsbanan låg kvar i många år. Spåren flyttades något österut på 1950-talet för att ge plats åt nya hyreshus väster om stationen. Men spåret finns även det kvar som cykelbana, och gatorna i området har ett tematiskt passande namn.
Bjärredsspåret fick aldrig direkt anslutning till stambanan, utan tågen behövde köra ner till gamla Västra station och vända för att sedan köra ut norr om stationsområdet. Detta vändspår var mellan 1989 och 2012 hemvist för vandrarhemmet Tåget, ett uppställt nattåg som hyrdes ut till besökare av Svenska turistföreningen. Idag finns bara en kort spårstump kvar vid stationens norra ända som används för att ställa upp arbetsfordon. Under 1950- och 60-talen gick järnvägen kräftgång i stora delar av Sverige, och detta gällde särskilt godstrafiken. 1954 beslutade SSA att sluta frakta betor med tåg, vilket innebar dödsstöten för Trelleborgsbanan bland många andra skånska järnvägar. Och den 28 maj 1960 gick det sista persontåget mellan Lund och Trelleborg. Några år tidigare hade dock Tetra Pak öppnat en ny fabrik på Råbyholm, och spårsträckan genom södra Lund blev kvar för godstransporterna till den. Faktiskt fortsatte de ända till 2014, då produktionen lades ner och fabriken i Lund ställdes om till forskning och utveckling. Tetra Pak var Lunds sista godskund, och från och med 2014 har alltså alla godståg i Lund varit genomgående. Men nu går vi händelserna i förväg. 1957 ändrades stationens namn från Lunds centralstation till bara Lund, för att reflektera att de andra stationerna i Lunds tätort hade lagts ner. Det fanns visserligen fortfarande en hållplats vid Källby Mölla för personalen på Åkerlund och Rausing, men det var bara ett par tåg om dagen som stannade där i samband med skiftbyten på fabriken. Persontrafiken var också på dekis, och ivriga försök gjordes att vända den utvecklingen. Nya expresståg sattes in mellan Stockholm och Malmö, biljetterna gjordes enklare och billigare, och spåren rustades upp för att kunna höja hastigheterna. Stambanan genom Lund fick betongslipers runt 1960, och ställverket uppgraderades för att spara in arbete. När godshanteringen på stationen upphörde kunde perrongerna förlängas och asfalteras, och så småningom fick även spår 1 en perrong. 1956 gjordes den senaste tillbyggnaden till själva stationshuset, då en ny Stins-expedition byggdes på stationshusets norra sida. Stinstjänsten i Lund drogs dock in redan 1972, och därefter har det i perioder varit restaurang i lokalen. I skrivande stund, slutet av 2025, står den tom. Carl Holmbergs mekaniska verkstad hade lagts ner 1946, och kommunen såg sin chans att försköna stationsområdet. Kanske till och med göra verklighet av de drömmar man haft när järnvägen kom till Lund för första gången, och skapa ett nytt kvarter med riktig storstadskänsla. Tyvärr hände detta på 1950-talet, och därför blev det Knut den stores torg istället. 1975 försvann biljettspärrarna från Lund och Malmö, bland de sista stationerna i Sverige utanför Storstockholm som hade sådana. Och nu kunde vem som helst komma in på stationen helt utan vidare. Det hörde ihop med att SJ ville göra om stationerna till rena fjärrtågstationer och lägga ner lokaltrafiken, som var olönsam och drevs med tåg som vid det här laget var över 30 år gamla och visade tydliga ålderstecken. Detta var djupt impopulärt i Skåne, både bland allmänheten och politikerna. Och när man 1977 började planera ett integrerat lokaltrafiksystem i sydvästra Skåne sågs det som en självklarhet att lokaltåg skulle ingå. SJ höll inledningsvis inte med, men till slut gav de sig, och 1983 kunde trafiken äntligen starta med nya, moderna motorvagnståg som gick i lokal regi med lokala biljetter. Tågen var namngivna efter skånska profiler, verkliga och fiktiva, och blev snabbt kända som Pågatåg. Värt att notera att samtliga tågsätt var döpta efter män, sånär som på 3175 Ernst Ahlgren, döpt efter författaren Victoria Benediktsons manliga pseudonym. Pågatågen ledde till ett rejält uppsving för järnvägen i Skåne, även om de också tvingade fram höjningar av biljettpriserna. Lund blev navet i det nya nätet, med tåg från Helsingborg, Landskrona och Eslöv, senare Hör, som alla möttes i Lund och fortsatte till lokaltågsperrongerna på Malmö C. För att möjliggöra plant insteg höjdes delar av perrongerna på Lunds station, vilket inte riktigt fungerade i och med att pågatågen var smalare än andra tåg och ett stort mellanrum fortfarande kvarstod. 1986 öppnade Gunnesbo station i nordvästra Lund, och från och med 1990 heter stationen inne i stan återigen Lund central. Problemen med stationens placering kvarstod dock, vilket inte minst illustreras av det som hände den 11 maj 1987. Tidigt på morgonen spårade ett godståg ur i armaturkurvan strax söder om stationen, och 7 vagnar hamnade på banvallen mot husen på spårets östra sida. Som tur var kom ingen till skada, och de urspårade vagnarna innehöll framförallt brädor. Men hade det varit till exempel kemikalier i vagnarna hade det kunnat få mycket allvarliga konsekvenser. Efter olyckan fattade kommunfullmäktige ett principbeslut om att ett nytt spår skulle byggas väster om stan så godstrafiken kunde ledas om. Men detta har det inte blivit något av, än i alla fall. Men några förändringar kom ändå under 1980- och 90-talet. Redan 1983 hade gångtunneln fått en uppgång åt väster,
Ett projekt som drevs hårt av en av Lunds ledande politiker vid tiden, moderaten Lennart Ryde. Tunneln blev snart känd som Rydes undergång. Under 1980-talet planerades också att riva godsmagasinet för att uppföra en ny, mer modern och bättre placerad stationsbyggnad. Men detta stoppades efter starka protester från Lunds mycket aktiva bevaranderörelse. Istället bestämde man att magasinet skulle bevaras men göras om för att fungera som stationsbyggnad. Så flyttade länsbussarna in på Clemenstorgets västra sida på en del av den gamla godsbangården. Och 1997 öppnade gångbron, det som förmodligen är Lund Cs verkliga mittpunkt idag. Här kan man ta sig mellan perrongerna utan att behöva gå hela vägen till södra änden av stationen. Och, vad som är ännu viktigare i en stad som Lund, man kan dessutom leda cyklar där, något som åtminstone formellt aldrig varit tillåtet i tunneln. Godsmagasinets norra del fick samtidigt en stor cykelparkering i flera plan, en av många i stationens närområde. 2001 invigdes Västra Stationstorget med en ny byggnad över gångtunnelns västra uppgång. Här finns dessutom underjordisk parkering och taxiplatser, vilket har låtit både privat och taxitrafik successivt ledas bort från Bangatan. Vid det här laget var 2 stora järnvägsprojekt igång som skulle påverka trafiken genom Lund starkt. Det ena, som egentligen inte berör själva stationen direkt, var Öresundsbron, som började byggas 1995 och stod klar den 1 juli 2000. För Lunds del blev den viktigaste konsekvensen att man fick direkttåg till Köpenhamn, Öresundstågen, som från början gick till Helsingborg och Kristianstad på svenska sidan, men som snart utökades till Kalmar, Göteborg och från och med 2007 också Karlskrona. Trafiken till Göteborg förs till det andra stora projektet, dubbleringen av Västkustbanan. Redan i mitten på 80-talet hade riksdagsbeslut fattats om att linjen mellan Malmö och Göteborg skulle byggas ut och moderniseras, men projektet drog ut på tiden. Särskilt tunneln under Hallandsås kommer bli extremt svår och långdragen, med 23 år från byggstart till öppningen i december 2015. Riktigt lika svårt var det inte med dubbelspåret mellan Kävlinge och Lund, för där var det bara att bredda det existerande spårområdet. Men detta krävde att ett antal hus som låg nära järnvägen skulle rivas. De boende överklagade planerna, alternativa sträckningsförslag diskuterades och frågan drogs i långbänk i flera år. Men till slut blev det ändå den existerande sträckningen som valdes. 2005 kunde dubbelspåret tas i bruk. Och med det kom en spårport, det vill säga en kort tunnel under stambanan, som för över nedspåret till stationens östra sida och tillåter tåg från Västkustbanan att nå spår 1 och 2 på stationen utan att blockera stambanan. Alla dessa förändringar, men särskilt Öresundsbron, ledde till att trafiken fortsatte öka. Och även om gångbron och västra stationsbyggnaden hjälpte till att avlasta stationen räckte det inte till. Perrongerna var för smala och blev ofta överfulla i rusningstid. De perronger som fanns var byggda för ungefär 5 000 resenärer om dagen och Lund C var nu uppe i närmare 30 000. I och med byggandet av Citytunneln i Malmö förväntades antalet öka ytterligare och stationen behövde byggas om i god tid innan den öppnade. Så 2007 beslutade man att ta bort spår 4 och flytta spår 3 och 5 närmare varandra, vilket skulle tillåta mittperrongerna att breddas. Man byggde också om gångbron så att den hade hissar och rulltrappor åt bägge håll. Den ombyggda bangården öppnade i september 2009 med pompa och ståt och gav oss de 6 spår vi känner idag. Det går att se flera rester från situationen före ombyggnaden på dagens station. Kanske tydligast genom perrongtaken som är de ursprungliga från 1927. På spår 2 och 5 når takens yttre sidor nästan ända fram till tåget, medan innersidorna mot spår 3 och 4 lämnar ett par meters mellanrum där perrongerna har breddats. Det går också att se att spår 3 och 4 särar på sig vid stationens södra ände för att sen gå ihop igen. Vilket de alltså gör eftersom det tidigare gick ett till spår mellan dem. Det är vanligt att viktiga järnvägsknutar har särskilda spår för varje linje som trafikerar dem. Men Lund C är för litet för att det riktigt ska gå. Så vilka tåg som använder vilket spår kan variera en del. Dessutom har alla 6 spår signaler i bägge riktningar. Något som är nödvändigt för att tåg ska kunna vända här. Så i teorin kan vilket tåg som helst använda vilket spår som helst. I normalfallet är stationen dock uppdelad så att spår 1-3 används av nedgående tåg, alltså tåg som går söderut, och 4-6 av uppgående norrut. Det finns vissa faktorer i bangårdens uppbyggnad som begränsar tågens rörlighet. Däribland att det kryssspår som fanns i armaturkurvans norra ände försvann efter tågolyckan 1987. Detta innebär att upptåg som vill använda spår 1 eller 2 måste byta spår vid höger vall och köra hela vägen runt kurvan på högersidan, något som begränsar kapaciteten avsevärt. I gengäld kan tåg från Västkustbanan inte nå något annat spår än 1-2, i alla fall inte om de använder sig av spårporten. Det går att köra från Västkustbanan till spår 3-6 genom att byta spår vid Kobjer,
Men återigen blockerar detta uppgående tåg, så normalt är det bara spår 1 och 2 som används för de tågen. Eftersom spår 3 är det enda som går att nå från antingen ned- eller uppspåret genom armaturkurvan är det där tåg vänder för att köra söderut. Och om ni kommer ihåg var det ju faktiskt så det spåret användes redan på 20-talet. Spår 3 är också det enda spåret som är uppdelat i en A- och en B-sektion. Men det är värt att notera att det inte längre finns något kryssspår mellan dem. Så om det står ett vändande tåg på 3B kan ett genomgående tåg inte använda 3A eller tvärtom. Tågen till och från stambanan kan i teorin använda vilket spår som helst, men det normala är att spår 1 och 6 hålls fria för trafiken till och från Västkustbanan. Som kuriositet kan nämnas att spår 2 är det enda spåret som är helt rakt. Alla andra spår viker av antingen väster eller österut från stambanan vid stationens norra ände. Ombyggnaden innebär att godståg inte längre har ett eget spår genom stationen utan de kör genom plattformsspåren. Men detta innebär inte något större kapacitetsproblem i och med att alla godståg kör igenom utan att stanna. Vad som däremot blev ett problem var tågen till och från Tetra Pak. Även dessa måste under de sista åren köra på höger spår genom armaturkurvan och sen köra fel håll genom spår 3s perronger innan de kunde byta till ett uppspår norr om stationen. Som nämnt är detta dock inte ett problem längre i och med att Tetra Pak lagt ner sin tillverkning på Råbyholm och inte längre behöver godsleveranser, men det är väl ännu ett kapitel i den långa och sorgliga sagan om lokal godstrafik på Lunds järnvägar. Efter ombyggnaden kvarstod fortfarande mycket industrimark väster om stationen, men på 2010-talet fick kommunen och staten upp ögonen för det mycket centrala läget. 2008, mitt under pågående ombyggnad av stationen, beslutade Lunds kommun att samla sina förvaltningar till ett hus på stationens västra sida. Och 2014 invigdes Kristallen, Lunds nya kommunhus. För att förbättra tillgången till huset österifrån byggdes en rymlig gångbro över stationsområdet, Skyttelbron, med nedgångar till samtliga perronger. Skyttelbron är kanske den bäst anpassade passagen på hela stationen, även om de färgglada fönstren skapar en del huvudbry för järnvägsfotografer. Så det är ju synd i sammanhanget att brons läge gör att väldigt få människor använder den jämfört med de andra två passagerna. Hur som helst döpte man samtidigt om den existerande gångbron till Mittelbron, ett namn åtminstone jag aldrig hört användas någonsin. Och 2018 fick Kristallen sällskapet vid nya tingshuset, vilket ersatte det gamla tingshuset som för övrigt låg på platsen för den gamla Lunds västra station. Den senaste förändringen som kommit till själva stationsområdet skedde i december 2020, mitt under pågående pandemi, när spårvägen till Brunnshög kunde invigas. Detta var och är första gången spårvagnar har gått i Lund. Kommunen förkastade förslag på spårvägsbygge i början på 1900-talet med hänvisning till kostnaden, och lokaltrafiken i Lund har alltid tidigare skötts med buss. Men för att försörja de nya forskningsanläggningarna i nordöstra Lund byggdes först en bussled, Lundalänken, som öppnade 2003 och sen en spårväg på Lundalänkens sträckning. Spårvägsprojektet var djupt kontroversiellt, något som ligger en bra bit utanför den här videons ämne. Men 2020 kunde spårvägen alltså till slut invigas. Spårvagnarna stannar mitt på Clemenstorget som omgestaltades för att göra plats för dem. Och 2023 ändrades stadsbussnätet så att hållplatserna vid stationen blev mötespunkt för alla linjer. 2023 skedde också en annan betydande förändring, nämligen fyrspåret mellan Arlöv och Klostergården, som fick sin station tillbaks nästan 50 år efter att Källbymälla lagts ned. Lund C berördes inte av det här projektet mer än att den blev ändstation under ett par korta perioder när spårarbetet stängde ner trafiken på spåren mot Malmö. Men det har lett till ännu en ökning av trafiken och en förbättring av punktligheten för tåg mellan Lund och Malmö. Anledningen till att fyrspåret inte byggdes ut hela vägen till Lund kan den uppmärksamma tittaren förmodligen gissa sig till. Armaturkurvan. Det finns inte plats för fler spår här utan att byggnaderna på endera sida om spåret påverkas. Och opinionen mot detta har varit stark. Det var alltså Lund Cs historia fram tills idag. När fyrspåret öppnade trafikerades det av 460 tåg om dagen, varav ungefär 70 godståg. Men kapaciteten beräknas till 645 tåg om dagen. Och när tunneln under Fehmarn Bält öppnar kommer framförallt godstrafiken öka dramatiskt. Men även persontrafiken ökar år från år. Och redan idag börjar den station som byggdes om 2009 nå sin bristningsgräns. 100 år efter den stora ombyggnaden 1926 verkar det som att Lund C är på väg att få ännu en makeover. 2015 beslutade Lunds kommunfullmäktige att en ny stationsbyggnad ska byggas vid Clemenstorget. Om och när detta blir verklighet skulle det vara ett förverkligande av en idé som funnits i mer än 100 år och göra upplevelsen mycket bättre framförallt för de som ska byta till buss eller spårvagn. Den nya stationsbyggnaden kommer att integrera både tullkammaren och godsmagasinets norra ände. Och Mittelbron breddas och täcks över ordentligt efter ungefär samma mönster som Skyttelbron, dock
förhoppningsvis utan färgat glas. Samtidigt blir Barngatan en ren bussgata och flyttas så att bussarna går mellan tullkammaren och godsmagasinet. Och Clemenstorget utvidgas hela vägen fram till tullkammaren. Detta innebär att resenärer kommer kunna nå spårvagnarna utan att gå över gatan. Och ett av Lunds mest tvivelaktiga landmärken, övergångsstället vid Clemenstorgets sydvästra hörn, kommer gå i graven. Dessutom ska en ny stationsbyggnad byggas på västra sidan av Mittelbron, vilket gör stationen mer tillgänglig västerifrån. Eftersom Barngatan stängs av för biltrafik kommer det också vara här alla privatfordon når stationen. Rydes undergång ska även den breddas och förnyas och perrongerna ska än en gång förlängas. De här planerna är dock inte helt okontroversiella. Regeringen har beslutat att 2 nya spår behövs genom Lund, vilka ska byggas samtidigt som en ny höghastighetslinje byggs mellan Stångby och Hässleholm. Och i sin förstudie valde Trafikverket att förorda en utbyggnad av existerande spår i markplan. Detta eftersom nuvarande stationsläge är överlägset alla andra alternativ och en tunnelbyggnad skulle vara för dyr för att rättfärdiga sin nytta. Här verkar dock många Lundabors åsikt skilja sig. Och partiet Förnya Lund, som ursprungligen startades för att motverka spårvägsbygget, har startat en namninsamling för att få till stånd en kommunal folkomröstning om att istället lägga spåren i en tunnel och bygga ett förbifartsspår för godståg. Det finns klara argument för en sån lösning. Trafikverket medger själva att det inte finns något sätt att bredda armaturkurvan till 4 spår utan att påverka bebyggelsen. Och det finns många bra anledningar att leda godstågen bort från Lunds stadskärna. Samtidigt kommer en tunnel enligt Lunds kommuns studie att kosta runt 20 miljarder kronor, jämfört med mellan 5 och 7 miljarder för en utbyggnad i markplan. Ett tunnelbygge kommer dessutom påverka stadsbilden mycket kraftigare under själva byggperioden. Och är man filosofiskt lagd går det att diskutera vad som egentligen ingår i stadsbilden. För visst är Armaturfabriken, Nygatan och Klosterkyrkan ikoniska delar av Lund som vi bör göra allt som står i vår makt för att bevara. Men är inte stationen också det? Jag tror att antalet Lundabor som har sett sina liv passera på de träövertäckta perrongerna och i de kakelklädda undergången är minst lika många som de som funnit Gud i Klosterkyrkan eller lett sin cykel ner för Nygatan en varm sommarkväll på väg till Stadsparken. Jag för min del hade saknat mina studentårsstation, kommer sakna den, minst lika mycket. Men jag är kanske jävig. Tack för att ni tittade. Det här blev en längre video än vad jag såg framför mig. Men min förhoppning är att ni som tittat ända hit ska komma iväg med någon sorts ny kunskap eller förståelse för en av Sveriges äldsta och märkligaste järnvägsstationer. Vill ni se mer av samma kan ni prenumerera. Jag ger inga garantier om vare sig kvalitet eller tidsschema för framtida videor, men det är absolut tänkt att det ska bli fler. I beskrivningen hittar ni en fullständig lista över mina källor, men jag vill särskilt nämna Gunnar Sandins bok Kring Lund C från 1999, som troligtvis är den mest fullständiga bok vi har om stationens historia, och som har varit huvudkälla för mycket av den här videons historiska del. Tack återigen, och se till att titta ut över byggnaderna runt armaturkurvan medan ni fortfarande kan.